Hjördis Johansen till Lukovis när säkert det väl nog så viktigt säger att vinna det inte finko en test som kanske vara mer jämnare än hinna vara. Ja, helt säkert. Det är öle viktigt att vinna den där annars hade vi alla vi hade mött Sarma i semifinalen. Så det var nu möter vi Bermuda. Det vill säga så är chansen att sitta större för att komma ut till gå i finalen. Akkurat. Ja. Nu säger Berit att det var hukt efter Bermuda i morgon och det är väl som är lite som nökla som styrke som är norska här är hur samma värva. Ja, det hade det. Det är öle ringt att säga kvädli är bättre men det är här alla igen. Ja, jag har för 2 månader sedan visst det var så vi rycker finalen så är det väl allra helst motor Sarma och det var långt efter att få hämta där till Mr. Gutla som var vunnit kanske 5-4 säck. Sarma så där öliga ut. Ja, det är så jag går ut. Det är näck bättre än så igen. Det är så allra senast så men vi hoppas att vi har en chans att lugga väl. Ja, det så jag väl lösningen bättre ut för kvantesta. Så blir spelar hunker bättre sammansättning. Ja, det gör det. Så vi då har det bästa. Ja, tack för det här Hjördis Johansen.